Jag vill faktiskt ta ett tillfälle i akt. Nej. Och säga en sak. Jo, jag tycker du är en fantastisk människa. Jag har verkligen älskar att lära känna dig bättre här. Tack. Jag undrar ifall du vill gifta dig med mig. Nej, vi är 34 år gamla. Ja, men driver du med mig nu? Nej, men jag håller inte på. Jag kom typ i skrattchock. För jag bara tänkte, nej men alltså, nu måste du väl säga att du skojar. Enligt mig måste detta vara ett stort prank. Så alltså, jag måste säga nej. Va? Ja, jag är redan bortlovad. Okay. Men vi kan vara vänner. Det sjuka med pranket var att Vlad ändå så besviken ut när jag bara, nej, jag vill inte detta, liksom. Jag fattar ingenting, jag får panik. Nej, nu dör jag, fy. Tyvärr, Vlad, dubbel förlust. Ni kan komma ner och trösta Vlad och ta farväl. Ja, ah, det var tufft för henne, alltså. Det var inte hans dag. Han skulle ta en annan färg på skjortan, kanske. Kom hit. Men Vlad vet man inte, för att han prankar hela tiden. Men ibland är han seriös, så man har faktiskt ingen aning när han prankar eller inte. Jag tror och hoppas att det var ett prank. Vad var det? Jag tror att han tycker väldigt mycket om Saga. Och jag tror att han drog sitt livs chansning. Men att han kan ju alltid säga att det är ett prank. Du bara ringer mig ifall du är. Det är inte mycket kul. Du, tack för en tack. Fin tid. Tack. Jag behåller ringen. Det var lite som ett skämt. Fast inte. Jag menar, jag sa ändå när vi är 34, det är om ett tag. Så, ja. Jag fick en nobben, men hon kommer säkert säga ja i framtiden. Det är okej, hon kommer ångra sig.